till. Ska jag göra en gång till? En gång till. Upp och hoppa. Upp och hoppa med pappa. Hitta balansen. Okej, jag tror inte du kan släppa någon armarna sådär. Man kan inte det som på månaden. Ja, men jag är här. Hej. Har du balansen efter? Nej, ni... Kom då. En gång till. Kom då. Oj då, gick nästan. En gång till. Upp och hoppa. Nej, upp och stå. Du kunde ju förut ju. 5 steg. Kan du gå till mig? Oj, vad du kan gå bra. Ska vi pröva igen? Ska jag gå till pappa och gå tillbaka till mamma igen? Kom då. Åh men gud, du kan ju gå. Ja, ska vi testa? Ja, stå där. Stå. Hitta balansen. Hitta balansen. Har du bråttom? Oj, Nej, platt du fall. måste stå så här tills man hittar balansen. Stå upp. Titta framåt. Inte på golvet. Nu vill jag bara kasta mig framåt. Så Rakt in i kameran. Hej. Ja, kameran. Tog vi just lite film på dig? Oj. Ska du visa att du kan krypa också? Vi kan krypa i kapp och vi gör världens sötaste krypningar. Ska jag krypa? Kom här. Åh, mamma är också duktig på att krypa. Hej! Det är jobbigt att krypa med klänning, ja. Hon är så här ystra häst. Ska vi se om vi kan krypa då? Eller gå? Okej. Nu kör vi på 2 ben. Kom igen. Kom till mamma. Ja. Nej, jag slängde dig för mycket. Du måste stå och koncentrera dig lite. Här. Jaha. Nej, nu är hon trött. Fin halsduk. Hej. Vi ser om hon ska resa sig själv och gå iväg också. Hej. Lite nervös.